korvbröd. Visst går det alltid bra med trisskrapet när jag är här? Jag tror du säger när vi är här. Nej, nej, jag är helt egocentrisk och tänker bara på mig själv. Hur jobbar ni? Ja, lite lika då tydligen. Hörrni, varmt välkomna hit. Det har blivit dags för bokhyllorna. Och då har vi då Titti Schot som är journalist och programledare på Energy. Hej. Hej. Och tack. Vi har också Daniel Sjölin som är författare. Och så har vi Martina Montelius som är författare och dramatiker. Eller hur? Mm. Det tycker jag märks. Visst märks det lite grann. Ja, det tycker jag. Vi ska vara med i reklampaus. Men då är det så här att hela syftet med det här, det är ju att ni har tipsar om böcker som ni tycker är fabulösa på något sätt. Och sen så inspirerar ni oss andra till läsning. Vi gör vad vi kan. Börja, Titti. Det gör jag gärna. Idag har jag läst Till te, som jag faktiskt har fått av en kompis. Hon tyckte att det passade till te, apropå vara lite egocentrisk, av Susanne Bröger. Och Susanne själv, hon tycker det här är hennes romandebut, har hon sagt. Den kom väl kanske ett drygt år sedan. Tycker hon att det är hennes romandebut? Ja, hur då? Hon har sagt det. Nej, hon har sagt att det här är liksom det hon betraktar som det. Ja, inte vet jag hur hon tänker. Jag bara citerar en mening jag har mycket läst. Mycket bra, du har läst på i alla fall. Och det här handlar om en mycket dysfunktionell familj. Usch, vad tråkigt. Ja, det är väldigt rörigt. Men det blir samtidigt, det finns en glimt av... Alltså det finns möjlighet till skratt i den här boken. Man skrattar när det är som eländigast. De absolut värsta händelserna i boken. Ja, nej, du har läsa. Gjort några anteckningar. Förlåt. Här som jag inte vill glömma. Men jag försöker visa samtidigt och tydligt här. Och, jo, nej, men alltså, det är som avgrunder. Hela boken går ut på att familjen ska ta en tur ut i skogen. Mm. Och det kan ju låta lätt. Men i den här familjen lyckas man inte ens klä på sig. Nej. Och sen mamman, hon vill hela tiden ta livet av sig. Pappan pratar hela tiden om att han vill åka till Kina. Och sen ringer mormor och morfar och vill komma på te. Och det finns inget te. Och hur ska de göra? Kan någon köpa? Och sen är rakbladen slut och barnen får dåligt samvete för att de inte kan gå och hämta rakblad till mamma när hon ska ta livet av sig. Och det här måste jag ställa en fråga. Ja. Är det här är det på skoj? För att jag menar, annars är det inte så kul. Det låter som en skojbok, men när man är i den här berättelsen och när man läser sig igenom den, då blir de här, det är ju så svart så att det är ju helt förskräckligt naturligtvis. Men hon lyckas få fram det budskapet om dessa otroliga trösklar och avgrunder som det pendlar mellan. Och barn som försöker frigöra sig och barn som drar åt mamma och pappas håll och är lite lika galna. Och sen någonstans... är de som mår bäst i familjen och ändå på barns vis försöker hålla ihop. Så att jag tror att man ska vara ganska vuxen för att läsa det som står mellan raderna också när man läser på den här. Och man ska inte tro att nu ska jag ha med ett gott skatt. Nej. Det får man ju inte. Nej, jag förstår. Men sen finns det också som vanligt en tydlig kvinnokamp som pågår, som det alltid gör med Susanne. Mm. På ett föredömligt sätt. Nu tittar vi på skylten. Och idag vill jag påpeka att jag har varit gått lite bananas med mina stolpar. De brukar vara väldigt... fyrkantiga och raka. Men jag provar något nytt, för det är för er skull faktiskt. Känslor, starkt. Ja. Språk, mycket starkt. Underbart språk. Mm. Alltså hennes krumbukter och hennes sätt att berätta saker utan att riktigt skriva dem på näsan, det är fantastiskt. Aha-faktorn, svår att avgöra tycker jag. Konstigt ändå, det borde vara enorm... Ja, i och för sig, nej det är inte så här, aha! Nej det är det ju nej, inte. Det är inte. Men det är kanske lite överraskande ibland. Jag tycker just den här stoppen är alltid svårast. Jag skulle helst kanske bara skära bort den. Men, för vi läser ju sällan faktaböcker. Men den dagen kanske kommer. Det är definitivt en bladvändare. Men inte så där toppluggare. Nu sitter Martina och fnissar och jag kan inte låta bli att undra. Jag fnissar åt Daniels bok. Hon har gått vidare. Hon har redan gått vidare. Det var ju bra, för jag är väl praktiskt taget klar, skulle jag säga. Tack snälla för tipset. Tack snälla. Vi återkommer om vi hinner. Vi får se hur mycket tid Daniel och Martina äskar till detta ändamål. Vi är på din tur nu, Daniel. Ja, anledningen till att Martina fnissar är naturligtvis att jag har gjort någonting som är smutsigt den här veckan. Vad har du gjort, Daniel? Jag har gjort någonting mycket jag tycker att jag jobbar väldigt bra här ibland i den här studion och försöker pedagogisera svårt. Diktsamlingar och experimentella romaner och lyfter fram förbisedda författarskap. Men Daniel, den här veckan har jag... att du ändå ska dö för det, att uppskatta livet. Ja, den här gången har jag gjort något fult. Jag har gjort motsvarigheten till att liksom vräka mig i en påse chips och doppa dem liksom i Rydbergs lyxiga potatissallad. Jag har helt enkelt läst för första gången i mitt liv en självhjälpsbok.
Och det får man inte riktigt göra i fina finlitterära sammanhang. Det är liksom det tycker mycket, jag var oerhört befriande. För jag funderar fortfarande på vad det är för fel på chips och potatissallad. Ja, det låter utmärkt. Jag kan säga att jag blev väldigt glad faktiskt. Förra gången, för 10 år sedan försökte jag läsa en bok som heter Mannen som kunde tala med kvinnor. Det var också en självgörs bok. Det gick inte så bra den gången. Men den här gången har jag läst den här boken. Jag föll för omslaget, jag föll för framsidan. Jag kunde liksom inte hejda mig. Vägra vår tids utvecklingstvång. Precis. Stå fast. Stå fast. Sluta känna efter i dig själv. Fokusera på det negativa i ditt liv. Ta på dig nej-hatten. Håll tillbaka dina känslor. Avskeda din coach. Läs en roman. Dröj vid det förflutna. Det här är en motskrift mot vår tids extrema upptagenhet vid att allting ska handla om själv. Det är självförtroende, självkänsla, självtillit. Det här är lurendrejeri. När vi helt enkelt ska fokusera på nuet, på oss själva och känna efter, så blir vi liksom lättkränkta, infantiliserade barn hela tiden. Det här är Sven Brinkman lyfter fram de gamla grekerna, stoikerna, som menar att det är bättre att försöka ta det lugnt, fokusera på det negativa. För det som man vill, alla chefer och mellanchefer som håller på med. Jag såg här ute i TV4s fikarum så här: nästa gång någon säger någonting, säg inte nej, säg ja och ta på dig ja-hatten och var med på förändring och såna här saker. Mm. Det här är ett sätt att härska över oss individer. Att få oss att få oss att flyga iväg i tillvaron och förtrycka de sidor av oss själva som är negativa och kritiska. Men det är ju mycket roligare om man är positiv. Ja, men då blir man ju självcenserad till slut. Det kanske inte är så kul. Man ska inte känna efter så mycket, för det finns inte så mycket kulare inuti att känna efter. Det är tomt inuti längst in. Men vad är det här för slags... Vadå, är det en självhjälpsbok? Är det eller är det en skämtbok? Nej, det är den första självhjälpsbok som är skriven för en sån som mig. Men som, förlåt, jag måste säga, du måste ju verkligen ha gått igång på den. För det är ju vikt i vartenda dörr där du har hittat viktiga saker. Det är viktiga saker precis överallt. Man ska det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder, säger det finns massor med dåligt väder och vi måste erkänna det. Dåliga kläder också. Precis, och vi ska inte hitta oss själva, vi ska förlika oss med oss själva. Men blir du lyckligare av att läsa den där? Ja, det blir jag. Det blir på ett väldigt ironiskt sätt, som man säger. Men ironi? Nej, det är ironiskt. Nej. Alltså, det blir så här, istället för att sucka över hur lyfter ett skrikande barn som är jättejobbigt och så tänker så här, hur ska vi gå vidare från det här och utvecklas? Så tänk på att barnet kunde vara dött istället om du håller in. Men gud, så hemskt. Får jag se på skylten? Det här är inte alls hemskt. Han är professor i psykologi. Han är professor i psykologi. Det här är stridskrivaren alla löjliga positivistiska coacher som ska få oss att bara vara i nuet och titta på framtiden. Vi ska titta på det förflutna och lära av det istället. Ja, det ska du hålla med om. Vi lära av historien. Och det som händer, när vi hela tiden, vi blir utlämnade åt oss själva för att allting ska finnas i oss själva och i nuet hela tiden. Och då blir vi, vilka är det som lever i nuet? Ja, det är hundar och barn. Det är så vi ska ha det nu för tiden. Vi ska inte få erkänna och fokusera på det negativa. Vi ska bara läsa biografier av människor som har lyckats och chefen tar in någon konstig person som har förlorat alla sina lemmar i en konstig alpinolycka och berättar hur han nådde toppen i alla fall. Han rullade upp. Ja, vi gick vidare i livet. Och vi vill kanske inte gå vidare i livet. Vi kanske bara vill gå hem från jobbet och ta det lugnt. Vi vill inte vara på nästa utvecklingssamtal. Men gud, Daniel. Jag blir intresserad. Det här men Daniel, visa skylten för bönan innan jag får panik. Nej, men känslor. Det handlar om att vi ska behärska våra känslor. Vi ska inte som du precis har gjort. Precis. Det gick jättedåligt för dig precis nu. Språket, brottet i TV. Språket, det är pedagogiskt. Han är väldigt bildad och klok och det är väldigt lättsmält. Och han är ju så att säga professor, så han har ju stöd i sina teorier. Ja. Aha, faktorn är just det här hur vi är konstant lurade. För det som händer är att när du inte lyckas bli lyckliga, då går vi till terapeuten och tänker, ni har fel på mig. Och så tycker terapeuten, du ska utvecklas. Och så, ja, men jag då när du börjar prata ett bebisspråk, då vet man att det är nära ett sammanbrott här. Ja, nära ett sammanbrott, precis. Så att allting ligger på oss hela tiden. Att vi ska hitta oss själva hela tiden. Och det kanske inte finns mycket. Och det är en jättebra bladvändare. Varför dreglar den? Ja, men det här är olika emojis. Jag måste bara säga nu, Martina, om du ska banka på någon sen för att du får så kort om tid på dig, så vet du vem du ska banka på. Jag får alltid kort om tid. Ja, men kör nu då. Jag sätter på mig nej-hatten. Jag sätter på mig nej-hatten nu, Daniel. Ja. Berätta, nej, gör inte det. Berätta om boken. Nej, jag sätter på mig ja-hatten för mig själv och så lever jag i det här väldigt korta nuet som jag har i TV4 på grund av den här manliga härskartekniken och den här danske David Eberhardt som Daniel försöker tränga ner i strupen på svenska folket. Jo, det här är en bok som heter Irakisk Kristus av Hassan Blasin.
Den är fantastisk. Det är en novellsamling. Jag tror att det är den första novellsamlingen som jag har haft med mig, och det är det första stycket arabisk litteratur vi har haft i programmet överhuvudtaget, tror jag. Jag tycker att det är väldigt roligt. Mm. Ja. Kanske roligare nu än någonsin tidigare. Faktiskt. Jag tycker att det är viktigt att berätta om den här boken just nu. Hassan Blasim är född 1973 och faktiskt bosatt i Finland. Mm. Han flydde från Irak till Finland när han var liten. Och det här är en sorts magisk realism, kan man nästan säga. Jag skulle vilja betrakta honom, kom jag på nu ute i där utanför faktiskt, att han är en sorts arabisk Garcia Marquez nästan på det sättet. Oj. Ja, men faktiskt, eftersom han blandar just väldigt konkreta bilder av exempelvis krig, flykt, men även personliga privata katastrofer, sjukdom och död och familjetragedier och så vidare. Men är det liksom lika magiskt det som är Gabriel lika Garcia? För att magin kan slå ner var som helst, ja, i texten, som är väldigt förhöjd och väldigt poetisk och samtidigt groteskt vidrig på sina ställen. Men får jag fråga en annan sak? Ja. Finns det stor igenkänningspotential? Vilket fint ord jag använder. När i en av novellerna här så sitter en mamma varje eftermiddag och gråter under ett fikonträd. Då känner jag igen mig. Och det kan vara över... Just den här mammans sorger har inte jag drabbats av. Men känslorna känner man igen. Och det är kanske det mest centrala skälet till att jag berättar om den här boken just idag. Mm. Därför att just nu så är vi omgivna av väldigt många människor som har erfarenheter som vi inte delar. Och som vi därför borde respektera väldigt mycket. Därför att det är människor som vi behöver lära oss av. Mm. Men de känslomässiga erfarenheterna är ju likadana. De är universala. De är universala. Och det är faktiskt en av kärnorna i litteraturens existensberättigande i våra liv. Vad sa du nu då, Daniel? Nu sa jag... Är den danska? Nej, Daniel, nu är du rolig. Alltså, sluta läsa såna här böcker. Läs såna här böcker, det är, ja, jag säger. Det är det han säger. Ja, precis. Eller hur? Men den här boken är Martin... väldigt bra. Ja. Ja, förlåt, Martina. Jag vill bara ta upp skylten, för jag kommer köra... Kolla, oj, oj, oj! Starka känslor, starkt språk. Genom taket, språket genom taket, aha, faktor genom taket. Bladvändare, man vill ju inte vända blad för fort i den här boken. Så att den får en sån här stapel. Ja, jag fattar. Man vill läser... både ha den kvar och läsa den klart. Man vill läsa den flera gånger. Jag förstår precis känslan. Mm. Hörrni, vi lägger ut de här tipsen på tv4.se. Det var oerhört spännande idag. Dysfunktionellt och härligt. Ja, det var det. Jag nöjer mig med det. Alltså, Martina, ja, du får morgonens applåd. Viktigast, bäst. Ja, ni får applåder alla tre.